skulle kunna tro att han är död, men han lever ju faktiskt. Han ligger och sover. Han ligger och myser med Ida. Det är skönt. Jag tror att jag skulle sätta in hästarna. Vi går sen. Kom, får du gå in på andra vänder. Kom. Åh, fin huvud. Svart huvud.